Vi var ju igår dag inne i stadshuset och så var vi på torget och lyssnade på Kevin. Anna och fick Kevin tröjor. Ja. Får inte vi ha Kevin tröjorna? Nej, vi ska ha dem på skolan. Ska du inte vänta tills på måndag? Det var en gospelspektra. Jag såg inte dem, jag såg bara bild av trollstadsdansen jag stod och gjorde någonting där. Någon upplysning, jag vet inte vad det var. Sen var det...